Natten till tisdagen gick Claes-Göran Hederström bort, 77 år gammal. Det bekräftar hans familj för SVT Kulturnyheterna. Hederström slog igenom med låten Det börjar verka kärlek, vann mig, i Melodifestivalen 1968. Han vann Melodiåret, 22 år gammal, med sången som blev hans stora hit. Låten Det börjar verka kärlek, vann mig, skrevs av Peter Himmelstrand, en textförfattare som låg bakom många stora hits på 60-70-talen. I Eurovision Song Contest-finalen i London 1968 placerade sig Hederström på plats 5. Över 50 år efter genombrottet med Det börjar verka kärlek var han inte bortglömd. Sången har följt med honom under årens lopp. Hederström ställde även upp i Melodifestivalen 1973 med låten Historien om en vän, som kom på 8:e plats. Han hade en hit på Svensktoppen 1972 med Här ute på landet. 2020 var han med som mellanakt i Mello och framförde sin signaturlåt i ett schlagerpotpurri. Han valdes även in i Melodifestivalens Hall of Fame. Efter artistkarriären jobbade Hederström bland annat som möbelförsäljare, lärarvikarie och stuveriarbetare innan han förtidspensionerade sig. Det egna kärlekslivet var det både upp och ned med, erkände han i intervjun med Newsner. Jag har hunnit gifta mig och skilja mig några gånger. Det fungerar inte för mig att bo ihop med någon. Jag behöver mitt utrymme och jag har mina egna dygnsrytmer. Jag trivs bra ihop med Gösta, min katt, säger han. Claes-Göran Hederström föddes 1945 i Danderyd och bodde vid sin död i Norrköping. Han efterlämnar två döttrar och barnbarn. Thank you.
We'll be right back.